Baybeyen, eller hon har alltid haft en dockaby. Har alla gubbar i hela Legendary? Hon står och dansar till en sån här bergsprängare. What the fuck? Vadå? Jävlar yeah, vilken banger alltså. Gå in och kolla dockaby. Ja. Wow. Uppe höger, i garaget. På. Och William alltså. Oh my god. Trappan va? En i trappan, en i trappan. Okej. Mute grejerna i paj. Ja. Oh, site är clear. Nej, jag är ju så baitad. Han springer ut från freezer. Han är inne i sight nu. Nevermind. Vad siktar han på då? Men kan han... Han är inne i alla fall aldrig. Oh my god. Alltså jag orkar inte. Oh my god. Han är inne. Vänta, va? Mixen. Hur är du silver 4 och han är silver 1? Jag var guld 1 förra. Jag vet inte. User is no longer in your possession. Maverick, you can do. This freezer. Nice, last is freezer. Rez, nice. Tack. Pantar. Can you cover? Yeah. Okay. The user is online and active. Top 4 neutralized. Oh, shit. Just waste time. Nah. How did he leave so quickly? Alt F4 hade väl, what the fuck? I think he's Alt F4. Right. Ja. Okay. Sofia också. Nice, Kevin! Good sub team, well played. Well played. Thank you much. Död. Fint. Oh, Ash är där nere. Eller nej, men någon. Valkyrie kanske han heter. South stairs. Fint. Lights out. Stop standing. Bomb has been located. Panta safe. Oh, vilken jävla runda. Men vänta, va? Är inte ens bombrummet där nere längre? Jag går inte för... Alltså han sköt sin kompis, what the fuck? Såg du? Alltså vad är det här för grabbar? Oj. Ja, jävla noob alltså. 5 seconds left. Planting. Pushing. Ja, jag fastnar på fucking grejen. Ja, bygg nu. Can you fucking kill me?
Jag tänker fan inte defusa alltså.